Ja, då är vi inne på dag, vad blir det? 5, 6, jag vet inte. Jag har tappat dagarna här nu, men jag tror det är 5:e vaskdagen i alla fall. Och idag så ska vi flytta lite sten, utvidga hålet här. Så vi ska ha bort den här stenen. Det är ju rätt så stor. Den går ju bra långt upp på land här. Och sen har vi en här. Och så lite smått och gott här. Så vi ska komma under här. Och det jag hittade rätt så bra igår och detekterade fram den där pickern. Så det är planen för morgondagen. Eller för morgonen. Och Boyne, han kommer här, han har provat lite på ytan kan man säga. Två stackare. Där ja. Ligger bredvid varandra. Ja, så det ligger ytligt också, det här små. Det finns inga regler. Nej, så det är planen. Flytta sten. Och komma under dem där och sen eventuellt klyva sten också. Vi ska borra lite idag, va? Vi måste plocka borra. Kanske köra lite pionjär och lite kilar. Den största där kunde vi borra och sträcka Ja, i 3. precis. Den kan vi nog spela upp. Den ska vi spela upp, ja. Och den andra där nere får vi se då sen hur den ser ut. Så det är lite jobb. Ja, vi har ju faktiskt några trän här som är rätt stabbiga. Ja. Där har vi ju också en redig kraftig. Så den kan vi ta. Det är ju en bra björk att spela i. Rätt vinkel. Ja. På utan här. Ja. Ja, det är bara att köra på. Han kommer. Det är felet då. Det är nog nere på den nivån där vi hittar. Ja. Här har vi nog lite gött som har kommit ner här och packat sig. Det tror vi på. Vi får köra en test där då. Ja. Det blev lite ton på slutet här faktiskt. Är de två yttre var det lite ton nu? Här är lite sån här hammare, du får ingen kraft nu. Nej. Provspanel. Ja.
Jag ger dem en släpp kanelen där. Det är det, perfekt. Woho! Ja, idag så är det dag nummer 6. 9 grader. Och just nu är det faktiskt uppehåll. Det var lite kyligt förut, eller småregnigt förut. Och här hände det lite grejer igår. Spräckte lite sten och utvidga hålet framåt här. Pumpen håller på att suga rent botten från vatten. Så börjar jag krafsa lite här. Och ville köra av det lilla området där med detektorn. Och så får jag ett jäkla halt var det här. Ett riktigt bra läge här. Han slår mot guld rätt så rejält där. Så att han hoppar ju lite fram och tillbaks, men det kan de ju där goldmonsterna göra. Har jag lärt mig. Jag är ganska ny på det här, men så jag ska ta fram det där materialet så får vi se, lägga det i en panna. Ja, nu har jag sorterat ut det. Först så la jag det i den pannan och nu ligger det där i. Och jag måste ändå säga att det är, vi ska se här. Vi kollar på displayen där. Riktigt bra signal. Frågan är om det kan vara någon järnsplitter ifrån kilarna som när vi spräckte sten igår, eller något gammalt metallföremål. Men det är riktigt spännande i alla fall. Jag ska ut och vaska rent den här pannan nu, får vi se. Det kanske döljer sig något fint. Jag återkommer. Ja, det var precis som jag befarade. Det är en järnflis ifrån kilarna. Den är här. Det hade varit bättre att det hade varit en picker eller en nugget. Ja, den lägger vi till skräpsamlingen som vi har här. Vi hittar lite gamla grejer. Lite trasiga flaskor och sådär. Ja, det är bara att köra på. Ja, vaskade fram picker nummer 3 för den här resan nu då. Det kommer inte tätt, men de finns där. Så ser den ut. Ja, det var där nere i gröten där mot berggrund, och det har ju de andra legat också, så att det är bara att köra på och hoppas att vi träffar på hela familjen till den där. Ja, här sitter vi och har det gott som kungar. Helt jävla Kolla den solen där. Helt underbart. Vi har ätit Boine special tonfiskmacka, va? Ja. Ja. Som du kör i våffeljärnet. Ja, riktigt bra. Ja. Och Tobbe har kommit hit också. Han har ju grävt här i många år. Både på SGF och även här. 10:e året. Ja, det är inte dåligt. Och så har vi de här ynglingarna då. Första året.
Ja, du har varit där en gång med. Men det är mer fisken ni är ute efter, eller? Ja. Ja, det är klart. Ja. Klump, ja. Jag gillar det. Klump. Jo, men det är så. Klumparna ska man ha. Ja, det är bra. Ja. Ja. Ja, precis. Så bara koppla av. Ja. Ja, det här är riktigt gött. Riktigt fint fält. Vi har, vad kan vi ha? Är det 16 sa vi, va? Nej, nu har det faktiskt gått ner till 14. Behagligt. Ja. Inte mycket mygg och inte mycket broms. Nej. Ja, så är det här. Vad har vi kvar? Några dagar, 4-5 dagar eller 4-5 dagar. Ja. Ja. Det är gött att den har fått förstärkning. Jonte och Kristoffer kämpar på här. Ja. Det är lite bumlingar som ska upp. Ja. Nej, jag får släppa lite till. Vi får nog ta en strypsnara på den, va? Kanske. Det ska nog få på grejer. Det kanske, testa det. Ja, det är gött att vi har fått introducera 2 nya guldvaskare. Guldgrävare. Ja, Fisket har varit bra också. det var mycket bra. Bromsarna är för jävliga idag. De är för jävliga. Ja. Ja, kämpa på. Ja, nu kan vi komma upp. Ja, nu kör vi highbanker idag. Rätt in i den här gryta. Och passa på den här stora stenen bara. Boyne sätter igång pojkarna med en liten highbanker. Då är vi tillbaka ner i hålet här efter några dagar med lite lugnare tempo, sämre guld. Men nu är vi, tror vi faktiskt att vi har hittat tillbaka till guldet igen. Börjar där som vi startade, där vi tyckte det gav som bäst. Vi har gått längre ut mot älven, men det har gett sämre. Sen har vi pojkarna här faktiskt, de är uppe i berget här och kör lite highbanker. Skrapa lite i skrevorna. Får se om det ger något idag. Jag och Boyne är som sagt var i gropen här. Och nu fortsätter vi då i den linjen som jag hade som bäst i vintras och i höstas. Vi tänkte att det skulle bli bättre när vi gick längre ut, men det visar ju sig att det stämde inte. Och den här vaskar jag fram precis nu. Och fick ett rejält korn innan det också, inte lika stort. Så vi hoppas på det bästa. Vi kör på. Vädret är något fruktansvärt varmt. Igår hade vi 25 grader och det har vi säkerligen idag med. Bromsarna är helt otroligt jobbiga. Men det är mindre mygg. Ja, det är ju egentligen bara att svalka av sig i älven om man tycker det är för varmt. Så vi kör på. Det är något fel. Ja, det är picken nummer 4 idag. Men ja, den är ju väldigt tunn. Vart är den nu då? Där. Men guld är det. Väldigt tunn var den här.
Nej, det har faktiskt varit ett hål som har gett bara en, vad är det, kan det vara? 1,5 gång, eller 1,5 gånger 1,5 meter. Ja, inte mer. Inte mer. Rätt ner i surpan här. Rätt ner här. I lervattnet. Jag funderar på om vi ska ta och börja pumpa bort det, så sjunker väl det också undan. Jag tror vi tömmer. Ja. Så får vi undan lite vatten. Ja, nej, det här det är faktiskt en bra morgon. Där har vi Tobbe. Ja, Kämpar. ja, kämpa på här. Fått över trommen och liksom ner med trommen. Det är ju, ja, det är ett jävla jobb alltså. Ja, det var hårt. Ja, det förstår jag. Men det är en fin trommel. Den har du byggt själv eller? Ja. Ja. Vad har du för motor på en sån då? Nu är det en ny motor, en Lonkin 3-hästare. Ja. Det behövs egentligen inte 3 häst, men de små motorerna har högre varvtal. Ja. Och då har jag fått driva om utväxlingen med, det kände jag inte för. Nej. Ja, men det är en väldigt fin trommel. Så här har du ditt... Ja, just nu. Här har du ditt område du kör i. Ja, Kommer lite vatten. ja, Ja, du är i nivå där ja. ja. Ett före detta träsk. Ja, Löv och rutten skit som låg på. ja. Ja. Ja, men det är bra. Men har du hittat något idag då? Jo, det har allt blivit. Alltså? Ja, det är Inget stort, men Nej. flagor. Ja, flagor. Körde 12 hinkar och vaska ur det. Det blev 3 pannor ungefär. Ja. 0,4 gram kanske Ja, det är bra. i flagor. Det är bra. Guld finns det. Ja, Ja, det är gött här när det är skugga i alla fall. För Ja. jag kollar vädret, det ska bli 26 grader imorgon. nej. Jo, så det ska bli ungefär lika varmt som idag, om inte varmare. Ja. Ja, nu ska Krille i och se om man kan hitta något i botten här. Han flyter som en... Där har du ju berggrund. Är det kallt? Ja, Är det gött? nej. Skulle ha haft underställ. Ja, vi måste försöka med allt här. Kan ju hända att han hittar något. Och sen tagit det som ramlade. Jag drog upp separat Ja. och kört. Ja. Är det massa historier nu? Ja. Lite ljug. Ja, men det ska det vara på kvällarna. Jajamän. Vad har vi haft för temperatur idag, Boine? 26 grader. 26-27 eller? Ja. Mycket bromsar och Ja, för varmt. för varmt för att jobba egentligen. För varmt. Ja. Släpat grejer. Släpat grejer, ja. Tagit upp pionjären och store pumpen och grabbarna har varit nere och badat, snipat. Ja, snappa lite. Efter lite guld. Ja, Det blir inte med. nej. Men ni har ju i alla fall provat. Ja. Ja. Ja, nej, men det här är ju faktiskt en jädra fin kväll. Återigen. Återigen, ja. Vi har haft många fina kvällar här. Ja. Är det 4:e kvällen vi har så här riktigt ljummet? Jag tror det. Ja. Ja, det är varmast idag tror jag. Ja, det var varmt. Ja. Ja. Ja, det jädraste är ju egentligen bromsarna, tycker jag. Ja.
Men man ser dem ju. Det går inte att missa. Det är inte som en mygga som smyger på. Mygg är inte mycket. Det värsta är ju när man vaskar. Och de jävlas med en och man liksom inte får någon ordning på. Fippla till i pannan. Ja, precis. Och man måste vaska om lite grann bara för att de har varit där och jävlats. Ja. Krille och Jonte åker hem imorgon eftermiddag. Ja. Jag och Boine, vi kanske åker fredag, lördag och Tobbe är kvar i alla fall minst en vecka. Ja, lite en vecka. Ja, Det blir det. nej, Denna säsong. nej. Men vi har det faktiskt gott så att